kula ni har hittat. Ny vecka, vecka 32. 8 veckor kvar, eller 9 kanske det blir. Jag vet inte riktigt hur man räknar. Man ska väl gå 40 fulla veckor antar jag. Jag har i alla fall fått paket idag. Och det är från lekmer.se tror jag det heter. Har jag rätt så är det en skötväska här. Nej! Det var inte alls skötväskan. Men den här beställde jag ju från... Jävlar vad fel jag hade. Den här är beställd från... Och den är från lekmer.se. Men det är inte skötväskan. Det är ju... sänghimmel. Ja. Men sån ser den ut. Spännande. Handlat oss en smartkamera också som vi kan ha i bebisens rum. Man kan ha koll på den i sin mobiltelefon. Och det är jättebra. Oh. Pinnar. Se om vi kan sätta upp den idag. Men jo. Men det här färgen var ju verkligen perfekt. Kolla här. Kommer passa asbra här i rummet. Hur fan vad kul. Ja, den får vi sätta upp sen. Den här. Så ser den ut. Jo, det gör den. En Google Nest. Och då har vi tänkt att vi ska sätta den, tror jag, ovanför sängen. Så. Så att den liksom, så man ser ner på bebisen. Och självklart så kommer den ju sitta fast ordentligt på väggen så den inte kan trilla ner på bebisen. Man får tänka på allt. Jag vill inte att bebisen ska bli skadad. Men ja, det ska vi i alla fall göra. Sänghimmel vill jag ju upp också. Jag ser om Tommy vill hjälpa mig med det. Det hade varit väldigt kul att få klart. Och klart rummet. Helt och hållet. Faktiskt. Gå ner från tallriken, tack. Du. Får du stå där? Gå ner. Gå ner. Men gå ner. Du är en liten skitkatt. Vet du det? Gubbe. En sketkatt. Ja. Ja, nej, men om man kanske skulle ta med sig lite kläder ner kanske. Och börja tvätta. Okej. Jag gör så här. Jag packar ner alla kläder här i. Hjälp och just det var här då. Det där var ju special.
Nej, Google. Tänd i tvättstugan. Grejen är så här, jag har såna här tvättlappar. Såna. Och man ska kunna tvätta rött och vitt utan att det färgar av sig. För att den här tar upp det. Jag har inte vågat experimentera det än, men jag känner att det kanske var dumt att experimentera det nu. Där. Alltså, kan man... alltså jag blir så trött på mig själv. Jag skulle ju slänga in en sån color catcher. Gjorde jag det eller? Nej. Tänk er med. Ja da. Nu ska vi se om Tommy vill sätta upp sängen. Hallå. Alltså, jag vet att det är lite för ljust här. Jag tror att det är ett spöke. Hallå? Ska jag bara stå så här nära? Nej, det hjälps inte. Man får vara i hela bilden. Så. Ja, nu ska vi se om Tommy vill sätta upp sänghinden i ordning. Det kan ju bli spännande. Pinnar. Han ska bli en cirkel. Tre pinnar. Aha. Ja, du ska sätta ihop pinnarna för. Till en cirkel? Nej, du ska sätta ihop de tre först. Skruva ihop dem. För de blir det en lång. Ja. Så här går det. Precis så. Det är inget bra. Så. Så. Kan du stoppa in den? I vart? För att nu är det så här då. Att jag stod och letade här om det fanns något. Mm. Det finns det. Ser det till och med. Där. Mm. Det är så jävla. Du var på det där då. Gjort det förut eller? Mm. Titta vad fin. Man kanske skulle stryka den först. Nej. Nej. Den ska inte vara för slät och fin. Nej. Mm. Det är va.
vansinnigt synd om Gibson. Hur är det? Mm. Han får ingen mat, vet du. Han har bara fått mat 2 gånger idag. Han ska ju också... Så, får du ta över lite. Förut fick jag en sån där tanke att vi kommer ju ha en bebis här snart. Jag kan fortfarande inte förstå. Det är jättekonstigt. Hänger de på plats.
Titta vad gulligt.